God morgon och återigen hjärtligt välkommen till det åttonde tillfället med morgonyoga med Adam. Så vi gör oss redo som vi brukar, om du inte redan har landat på madrassen så gör vi det nu. Låter sittbenen sjunka ner, låter ryggen växa sig rak, nacken sträckt, du avslappnar dina axlar. Sluta dina ögon, bara för en stund lyfter upp ditt fokus i tredje ögat. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Låter händerna vila på knäna, tummen mot pekfinger. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Känn att du får kontakt med de långa, djupa, jämna, avspända andetagen. De kanske numera bekanta andetagen när bröstkorgen får vila. Och magen är aktiv, om så bara lite, men i alla fall aktiv i varje andetag. Och känner att du verkligen kan landa här och nu. Kvar i oss har vi nattens sömn och stillhet, om vi kommer därifrån. Som vi liksom kan ha som en grund att bara trampa vidare på. Och det gör vi nu. Vi får ihop handflatan och dags att tona in. Handflatan ihop, tummarna in mot bröstbenet. Om namo gurudev namo. Ett par gemensamma andetag innan dess och vi andas in. Andas ut. Andas in. Och andas ut. Och vi andas in för att börja intoningen. Om namo gurudev namo. Djupt andetag in. Håll andan kort. Andas ut. Kom loss. Som vanligt håller över rotlås. Menstruation, graviditet. Gäller även eldandning. Då gör du istället långa djupa andetag. Vi hittar in i första övningen. Armarna ut åt sidan. Handflatan uppåt. Lyfter upp. Hittar de här 60 graderna. Armarna lite bakåt. Fokus i tredje ögat. Och vi börjar eldandas. Vi andas in. Håller kvar under andan. Andas ut. Sitter kvar med armarna i rotlåset. Här kommer dagens första rotlås. God morgon, säger vi till livskraften. Pressar den upp, upp, upp. Andas in, slappnar av. Andas ut, kommer ner. Rulla loss. Skaka loss. Vilar kort.
Händerna på knäna, tummen mot pekfingret, grön mudra. De här tre fingrarna aktivt sträckta. Ditt fokus i tredje öga. In genom näsan, magen faller fram. Du tänker tyst satt. Ut genom näsan, magen sjunker in. Du tänker tyst namn. Vi andas in. Andas ut. Dags att omfamna världen igen. Sträcker armarna rakt fram, handflatorna mot varandra. Utgångsläget det här. Andas in för armarna ut. Öppna upp och så tillbaks. Insatt. Utna. Och vi är igång. Slut dina ögon. Hitta fokus i tredje ögat. Jobba på. Andas in, sträck ut åt sidan. Superdjupt andetag som vi fångar, håller, sitter kvar. Sitter kvar, andas ut, gör rotloss. Knappnar av, andas in. Rulla loss, skaka loss. Vilar kort, lätt meditationsställning. Tumme mot pekfinger, fokus i tredje ögat. Tänk satt in och nam ut. Avslappnad som vanligt i övrigt i axlar. Ansiktsmuskler och dina käkar. Och vi andas in. Andas ut. Hittar in i nästa övning. Sträcker båda armarna rakt fram. Vrider höger hand åt handflata åt höger, för ner höger arm under. Fånga tag runt vänster fingrar. Från 90 grader rakt fram, andas in upp 60 grader. Andas ut tillbaks ner 90 grader rakt ut. Och en minut börjar nu. Satt namn, tyst för dig själv. Koppla till din andning. Undvik att bita ihop eller skrynkla ihop ansiktet, utan försök slappna av och jobba på. Låt rörelsen öppna upp för flöde och cirkulation. Femton sekunder till, håll ut, kämpa på. Andas in, lyft upp och håll. Andas ut, sitt kvar, gör rotloss. Slappna av, andas in. Kom ur, rulla loss, skaka loss. Och vila kort igen. Som vanligt behöver du sträcka ut dina ben, skaka loss. Gör du det, ta hand om det som du behöver ta hand om innan vi kommer in till vilan igen. Andas in. Andas ut. Skiftar utgångsläget där nu. Början på katt och ko. Vi ska jobba med ryggen nu. Några övningar. Stå med knäna i höftbredd. Sträck ut tårna. Händerna i axelbredd.
Svanka lyfter upp, andas in, skjut ryggen, huvudet, andas ut. Bara mjukt och försiktigt. Varsågod, vi är igång. Och även idag gäller så raska katt- och kobisar vi kan göra med bibehållen kvalitet och medvetenhet. Med hänsyn taget till formen just idag. Andas in mitt emellan katt och ko. Stannar upp, håller andan. Stå kvar, andas ut, gör rotlås. Töm lungorna först helt på luft, sen gör alla tre kontraktioner. Knip anusmuskeln, lyfter in strakten, dra in naveln, knip och håll. Andas in. Andas ut. Kommer ner. Landar. I utgångsläget för ryggflex sitter vi på madrassen, tar vi tag om främre ankan, sitter vi på en stol, tar vi tag runt våra knän och börjar flexa ryggen. Andas in framsatt, andas ut bakna. Ansiktet vänt framåt. Varsågod. Även här känner vi oss så raska som vi känner att vi klarar av. Vi andas in i mitten. Djupt andetag in, håller handen. Sitter kvar, andas ut. Gör ett rotlås. Klappar av, andas in. Andas ut. Skiftar. Ryggflex sittande med baken på hälarna, det vi kallar för klippställningen. Vi tar de alternativ som du känner att du kan behöva. Sätt ner handflatorna, lyft upp huvudet, börja flexa. Insatt, utnam. Mentalt fokus i tredje ögat.
Vi andas in med ryggen rak. Håller andan. Andas ut. Gör rotlåset. I övrigt fullständigt avslappnad. Men knip de tre kontraktionerna. Dirigera livskraften upp, upp, upp. Andas in. Andas ut. Kommer vi och spretar isär med benen. Så gott vi känner att vi kan. Krokar i tummarna. Andas in upp. Satt, ut ner i ena benet. In upp i mitten. Satt, ut över andra. Fortsätt. I en minut. Ögon slutna. Fokus i tredje ögat. Och sista gången upp i mitten. Andas in, sträck. Andas ut, kvar. Rotlås. Andas in. Andas ut. Kommer ner. Sträcker ut. Vi vilar på rygg. Dödstilla positionen. Benen lätt isär. Handflator upp mot taket. Och bara för en dryg minut nu, bara fullständigt slappna av. Räta ut eventuella veck i pannan. Slappna av i området runt omkring dina ögon, ögonlocken. Slappna av i överkäkar, underkäkar. Dina tänder, tungan. Axlar, nacke, bröstkorg, armar, bålhöfter, ljumskar, underliv, rumpan, lår, knän, smalben, vader, fötter, tår. Gränsen nästan suddas ut mellan din fysiska kropp och allting runt omkring när du fullständigt slappnar av. Tänk er satt när du andas in. Namn när du andas ut. Andas in. Andas ut. Vänder handflatorna neråt. Utgår från liggande. Jobbar med benlyft. Andas in, uppsatt. Ena benet ut, ner en arm. Skifta ben. In, uppsatt. Ut, ner en arm. En minut. Och vi börjar. Thank you.
Och sista benet upp. Håll. Andas ut, vila ner. Kort vila i dödsstilla positionen. Vänd upp handflatorna. Vi andas in, andas ut, höftlyft, vilar helt vid menstruation, graviditet, då ligger du bara kvar och vilar, annars böjer vi nu på knäna, sätter ner fotsulorna, vänder handflatan neråt, jobbar dynamiskt, in uppsatt, ut ner nam, och vi börjar. Och så andas in upp sista gången. Håll där uppe. Håll andan. Håll kvar. Andas ut. Rotlås. Slappna av. Andas in. Vila ner. Sträck ut. Vänd upp handflatorna upp mot taket. Vi vilar i dödsstilla positionen. Bara känner och upplever hur det känns. Så här långt in i passet. Och vi andas in. Andas ut. Böjer på knäna, sätter ner fotsulorna. Flätar samman, lyfter upp. Håller statiskt och börjar eldandas. Om du tappar bort ditt fokus, hitta tillbaka till tredje ögat. Annars innehåll. Andas ut, vila ner. Sträck ut, vila kort. Innan vi strax repeterar. Vila. Integrera. Slappna av. Det här är ett pass för energi. Nu fyller vi på massor med energi. Eldandning och halvt upp och ner. Dirigera energin upp. Längs den stora energikanalen som löper längs ryggraden. Om man ska tro den yogiska anatomin. Och sen sprider ut den här energin. Till alla dina energicentrum. Varenda cell, varenda molekyl i din kropp. Och vi andas in. Andas ut. Gör oss klara. Repetera övningen. Fläta samman. Lyfter upp. Eldandas.
Håll ut 10 sekunder till. Andas in. Håll. Stanna kvar, andas ut. Gör ett rotlås, sista för idag. Andas in. Slappnar av, sträcker ut. Vilar. Andas och in. Djupt andetag in. Andas ut. Vi kommer upp från liggande. Letas upp till triangeln. Hittar vi in i den. Skickar baken upp mot taket. Hälarna strävar ner mot madrassen. Förlänger över kroppen. Roterar isär skulderbladen. Står här. Andas långa djupa andetag. Satt när du andas in. Namn när du andas ut. Andas. Slappna av. In i övningen. Ta hjälp av din andning. Möter du motstånd någonstans i din kropp, kan du använda det här tricket att du liksom mentalt andas in i vaden eller hälen eller hörsnibben eller var det är någonstans du känner lite motstånd. Sen liksom visuellt slappna av när du andas ut. Ta med dig spänningen ut. Och på så vis liksom öppna upp din kropp. Släppa på spänningar. Och vi andas in. Andas ut. Kommer och sätter oss avslutningsvis. Så sätter vi oss. I lätt meditationsställning. Där vi nu landar. Med ryggen rak, nacken sträckt. Händerna vilar på knäna, tumme mot pekfinger. Bara sitt några andetag i stillhet. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Och även idag har du chansen att sätta en intention för just denna dag. Ett frö som du sår nu på morgonen. Vill du kan du hoppa över och gör precis som du vill. Vi håller det här fröet mentalt. Den här intentionen i vårt medvetande. Några andetag. Och du kan nu släppa din intention. Vi har liksom programmerat, förberett, installerat en mjukvara i oss själva. Med den här intentionen. Och vi går nu vidare med att runda av morgonen. Vi får ihop handflatorna. Där ska tona ut. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Låter solen länge skina på dig. All kärlek omger dig. Och du klarar ljuset inom dig.
leda din väg. Nu tre långa satnam och vi andas in för att börja. Så. Ut, behöver jag bocka. Tackar dig själv. Välkommen tillbaka. Så där, kära vänner. Då har vi kommit en femtedel, snart en fjärdedel av de här 40 dagarna. Och nu ska vi strax byta pass. Vi ska alltså byta pass den här omgången. Förra 40 körde vi samma. Fick du testa på det? Nu ska vi byta. Kommer du få testa på det? Det innebär att det kommer att vara några nya övningar. Och eftersom 30 minuter är så kort tid så hinner jag ju liksom inte gå igenom noggrant övningen. Utan lite grann förutsätter att du har pluggat på innan. Och liksom kanske testat då. Gjort övningen en gång innan. Så att jag kommer att spela in de liksom delar av dem, några av de övningar som blir nya. Så kan du kika på dem. Ta några minuter, fem minuter och liksom titta på de här övningarna. Så har du liksom mentalt förberett det du har sett. Det kanske provat en gång. Och sen när vi kör passet och vi växlar så kommer det att kunna flyta på rätt bra där. Jag kommer också släppa upp i flödet en separat film om den här detoxen, hur det går till. För den är ju snart dags att dra igång med. För dig som är intresserad att hoppa på den och hur det går till. Så med detta önskar jag dig en fantastisk dag. Så syns vi imorgon igen, 17:45. Ha det gott, hej!